AIK vann 4-2 mot Tingsryd, yes. Och en av de allra gladaste tror jag är Daniel Musito Bagenda. Jo, men det var skönt att kunna göra första kassen nu efter en liten stunds motgångar. Så det var jätteskönt. Det var ju som vanligt lite svårt för att stänga matchen på slutet. Ja, jo, det var det väl, men jag tycker ändå vi kontrollerade det bra och vi satte fyran där i tomkasse och då känns det ändå ganska säkert tycker jag. Och ditt mål där, det jublade väldigt, väldigt mycket. Nu får du förklara, jag hörde lite här av en lagkamrat om lite saker, men berätta, vad kände du? Nej, men det var bara en väldigt lättnad. Jag tycker jag ska ha gjort fler mål än vad jag gjort och det har väl varit lite motgångar, men idag satt den och förhoppningsvis kan det rulla på nu efter många missade lägen. Men du hade ju en tuff grej där i fredags. Du kommer fri, målet är tomt, ja. Målvakten står i båset, ja. Och du sätter den i stolpen. Ja, det har varit lite så att jag vet inte vad jag har gjort, men hockeygudarna har väl inte varit med mig riktigt. Haft lite motstudsar och lite motgångar som, men jag har fått arbeta mig igenom det och haft bra stöd från lagkamrater, coacher och alla runt omkring. Och det har inte varit något negativt på det sättet, så jag har bara försökt jobba vidare och bidra med annat som man kan göra. Och idag fick det lossna, så det var jätteskönt. Känslan då när den satt där? För det var verkligen armarna i luften och jo! Ja, det var som sagt en väldigt lättnad och jag var väldigt glad. Och det var lite på tiden att den skulle sitta, så det var jätteskönt. Jag hörde att du har blivit trackad lite så skämtsamt av lagkamraterna för det här, att det inte blivit de målen. Ja, lite grann blir man väl det, men jag vet inte om det har med att de kanske vet att jag kan göra mål och har gjort mycket mål tidigare. Så jag vet inte, man får ta det med glimten i ögat och en nypa salt. Och hoppningsvis med något positivt med. Vad har de sagt då? Nej, men det har bara varit lite skämt där när jag missade stolpen till exempel. Men jag var med en nypa salt och glimten i ögat från allihopa. Och de har varit jättestöttande. Det har varit en tuff period för mig också. Det är en motgång som jag inte haft förut på så länge. Så nej, de har varit jättehjälpsamma och jag har bara försökt jobba vidare. Vad har du gjort för att ta dig förbi den där motgången då? Klyschigt, men bara försökt jobba hårt och bidra med annat som man kan göra och fortsatt skjuta. Skottet är väl ett av mina starkaste vapen, så fortsätta skjuta och till slut så kommer de gå in som de gjorde idag. Förhoppningsvis ska jag fortsätta skjuta och de kommer gå in. Kommer jag ihåg faktiskt när du blev presenterad som, du kom in som träningsspelare, men när du fick det fasta kontraktet så skrev ju AIK någonting just om att du har ett så bra vasst skott. Och det var en av anledningarna till att du fick stanna kvar. Ja, jo, men det är väl det jag... Känner man extra press då? Ja, lite grann. Men jag tycker väl att det ska vara en press att spela AIK. Vi har ju höga målsättningar, så absolut ska det vara press. Men bara för att de säger det så har det väl inte blivit någon press på det sättet, men... Det är en av mina starkaste sidor och jag försöker använda det så mycket som jag kan. Det är en av mina spetskompetenser, så jag försöker bara använda det. Jag hörde att du fick lite feeling i morse här. Får berätta vad som hände på förmiddagsvärmningen? Ja, vi spelade lite kinny, alla på isen, lite två mål och fick göra två kassar. Så då var det väl menat att det skulle bli mål ikväll också, så det var det coacherna sa och det blev det ju. De hade väl rätt där. Jag hörde av lagkamraten där, alla börjar känna då att nu är den på er. Ja, det var lite så. Det var mycket jubel och mycket glidningar, så det var skönt att man kunde sätta den ikväll också. Du spelar ihop med Gernan och med Erik Castonguy. De har också haft det tufft i början nu och de också börjat få att lossna. Hur jobbar ni ihop där för att få det att liksom fortsätta flyta för alla tre? Nej, men vi vet väl vad alla vi tre kan egentligen. Och, alltså, vi har byggt på en kemi sen jag kom in här och... Jag tycker det blir bättre dag för dag och vi får mycket feedback från coacherna, negativ och positiv, och jag tycker det är så man blir bättre. Och, nej, som sagt, det gick ju tungt där i början för oss alla tre och sen lossnade det lite tidigare för dem, men vi har sagt bara att det är bara att fortsätta spela, och för vi har skapat väldigt mycket lägen och bara inte satt puckarna, och det var den sista touchen, lite kanske desperation och sista touchen för att göra mål, men nu har vi alla tre kommit igång, så förhoppningsvis kan det bara fortsätta rulla på. Det är AIKs två enda amerikaner och du har ju själv spelat på andra sidan pölen här, juniorhockey i OHL. Ja. Kan du känna att du är liksom lite inne i deras tugg? Ja, absolut, det kan jag. Jag har varit där borta i 3 år, så jag vet inte, jag tycker min spelstil passar in med dem. Vi förstår varandra ganska bra, eller väldigt bra tycker jag. Vad som gör att ni klickar då? Jag vet inte, jag tror vi har samma tänk och jag tycker att vi har en väldigt bra kemi och vi får skapa mycket lägen offensivt och vi har blivit bättre defensivt också, så...
Nej, det, jag tycker bara vi klickar väldigt bra och har byggt på en kemi här som jag hoppas vi bygger vidare på. Vilken roll vill du ha i den där kedjan då? För Gary han snirklar runt ja. Mycket. Erik är väl lite mer smygare och så kommer i mål. Ja. Vad vill du ha för roll då? Jag försöker väl skjuta mycket, vara mycket framför kassen. Ja, jag spelar lite rakare kanske och försöker vara framför mål och förhoppningsvis kan man få några så kallade skitmål där framför kassen också. Det är väl där jag brukar göra mål också ibland. Så jag försöker bara ta mig in på kassen och använda min kropp. Jag har en bra fysik som jag kan använda och i hörnerna och sånt där. Så jag försöker ta den rollen. Du är visserligen född i Umeå men inte längre bodde där, för du är ju fostrad där nere i Stockholmstrakten, eller hur? Ja, det stämmer. Jag flyttade från Umeå när jag var 7 år och så moderklubben är Bålsta. Så... Och sen Arlanda. Ja, och sen Modo. Vad hände där? Ja, jag gick faktiskt ett år till AIKs U16 innan jag stack upp till Modo. Men jag fick bra, de hörde av sig till hockeygymnasiet där och jag var där och kände på lite och fick en bra känsla. Så var det på det spåret. Varför tog du tag i OHL då? Jag kände väl att efter gymnasiet där så ville jag prova på något nytt. Och så fanns det några lag där borta som var intresserade. Och min agent tyckte att jag skulle komma över också. Det var mitt draftår. Och det skulle vara en bättre chans för mig att kunna bli draftad. Nu blev jag inte det, men det var ett väldigt roligt och lärorikt år faktiskt. Det var en väldigt rolig ligospel. Är det bästa du har tagit med dig därifrån? Oj. 3 säsonger var det där, va? Ja, en säsong i juniorligan och 2 i AHL och SHL. Men ja, vad har jag tagit med mig? Jag vet inte. Det är väl lite mer, det är ju tajtare där, det är mindre rink så lite snabbare beslut och sånt där. Och man får, alltså längs sargerna, det är mycket mer spel längs sargerna där. Och, så jag tycker väl att jag blir bättre på det och min defensiv, där jag får ta en defensiv roll där borta. Så. Här avslutningsvis, varför blev det just AIK då, av Stockholms? Ja, nej men de hörde av sig och tanken var först SHL, men sen, jag är ung och vill ha mycket istid och AIK hörde av sig och tyckte att det var en bra chans här för mig att vara med i ett topplag och det finns bra ambitioner här och vi, målsättningen är att vi ska gå upp och förhoppningsvis står vi där i april då, med en SHL-plats.